Nu är det dags att köra igång avtalsförhandlingarna igen. De har legat på is under sex månader men nu är vi redo att köra igång igen. Den tiden som var när vi pausade förhandlingarna, det känns som det var väldigt länge sedan för det har hänt otroligt mycket i samhället men också för hela våran bransch. Krisen har ju drabbat våran bransch väldigt hårt. Vi kan se det oavsett om företagen har gått bra eller om de har gått dåligt under krisen så har det påverkat företagen väldigt mycket och därför också våra medlemmar. Vissa företag har gått som tåget, man har jobbat så mycket som det bara har varit möjligt, medan andra företag har gått mycket sämre och kanske inte alls under den här perioden. Vi har också sett att vi har haft en stor utveckling inom e-handeln och det har naturligtvis också bidragit till en bra försäljningsutveckling för vissa företag. Men alldeles oavsett om det har gått bra eller dåligt så har det inneburit stora prövningar för våra medlemmar. Vi har ju sett att vi har stora skillnader mellan olika medlemsgrupper. Vissa har jobbat jättemycket och andra mindre. Men oavsett så har man ju bidragit till att företagen ska klara sig igenom den här krisen. Det är ingen lätt avtalsrörelse som vi går in i. Men våra krav ligger fast. Det är samma krav som vi växlade med arbetsgivarna inför förhandlingarna i början av året. Och vår viktigaste fråga är självklart att se till att våra medlemmar får löneökningar. Och vårt krav är att de gäller från den första april i år. Förutom frågan om lön så har också frågan om inflytande över arbetstiden varit väldigt påtaglig under den här krisen. Eh, inte bara under krisen utan faktiskt även innan. Så eh, Möjligheten att kunna ha inflytande över hur arbetstiden ska förläggas är en otroligt central fråga och en av de viktigaste som vi har med oss in i förhandlingarna också. För det påverkar ju faktiskt möjligheten för våra medlemmar att ha ett liv och kunna planera sitt liv eh, utifrån att man vet hur och när man ska arbeta. Efter en sån här lång väntan så känns det extra bra att påbörja förhandlingarna igen. Det har ju varit ett år som inte har varit likt något annat, men jag lovar att vi kommer att ge hjärnet för att se till att våra medlemmar får lönehöjningar. Och det kommer vi också göra med handelskraft. För med handelskraft så kommer vi kunna gå starkare igenom den här krisen tillsammans. Våra medlemmar har stått i frontlinjen under krisen och nu kommer vi stå i frontlinjen för våra medlemmar.